Jag har inga katter. Så sitt inte bara där. Ja! Snart kommer Zoltan. Zoltan. Tjenare Zoltan. En minut sen. Bara han inte har dött. Hallå Zoltan, hallå, hallå. Välkommen. Härligt. Hej Joel, tjena. Nu är Zoltan här. Det är bara att hänga av sig. Ja. Och hälla kläderna på, du väljer själv. Vi har alla alternativen här. Ja, nej, jag hänger av mig. Ja, rätt val. Ja, förlåt bussen stula så jag är lite sen. Ja, nej, det är ju ingenting. Klockan är kvart i. Vad tid är du? Okej. Okay. Kvart i. Det är bara att komma in och känna sig som välkommen. Länge sedan alltså. Ja. Ja, verkligen länge sedan. Om du känner att det var det så är vi överens. Ja, det är otroligt med Facebook. Man hittar gamla polare alltså. Jag har sökt upp alla från gamla klassen. Okej. Okay. Ja. Alla. Okej. Okay. Det finns hundratusentals barn i världen idag som lever hela livet helt osmyckade. Det finns så många barn som inte har någon koll på vilket läppglans som passar bäst med deras hudtyp. De går hela livet och inte vet vad kajal är till exempel. Så sitt inte bara där i soffan. Gör som jag. Skänk 100 kronor till Smink utan gränser. Tillsammans ska vi sminka varenda unge. Tandlåda. Jag såg din profilbild. Ja, precis. Ja, ja. Och så addade jag. Ja, ja, precis. Shit, vad finklädd du är. Nej, jag visste inte man skulle vara så fin. Inga problem. Det är mina jobbkläder bara. Så jag går och sätter på mig något bekvämare. Så ja. Jag har satt på mig något lite mer bekvämt. Åh. Okej. Och vad avslappnad jag är nu. Är det toalett här? Jaha, nej, det är garderoben, men det är ingenting. Om man måste gå så måste man. Det är bara att gå in. Jag tänkte bara skulle snyta dig. Det gick det. Ja, det gick bra. Du, har du något husdjur här? Här finns det husdjur. Det här är Mysan, min lilla snutta. Ja, kanske skulle sagt det, men jag är allergisk mot katter. Jaha, det spelar ingen roll. Jag har inga katter. Kom, så går vi vidare, kom. Vi går till bords. Herregud, vad pinsamt. Bordsplaceringen är fel. Du sitter ju där. Så då. Nu känns det bättre. Välkommen till bords. Ja, jag kanske skulle tagit med mig någonting, en flaska vin eller så. Jag ser ju då förberett här. Nej, nej, nej. Känn inte så. Jag är helt oförberedd faktiskt. Jag har inte förberett någonting. Sådär ja. Trevligt, enkelt, vardagligt. Ja. Det är bara att slå sig ner lite. Lite oförberett. Ja, vad fint du har. Välstädat. Tack Zoltan. Ja, hemma hos mig så ser det ut som ett bombnedslag. Många har ringt in och frågat. Kommer det bli ett femte jobbskatteavdrag? Ja, det kommer det bli. Men! Jag har blivit förtrollad av Amiral Akbar, det var underbart. Det var en show på Tatooine. Ur hatten tog han en kanin och det var underbart. Han är amiral för rebellerna i Star Wars. En Mon Calamari proffs på strategi. Men när Yoda lukit fist och gott för dagen övar han sin hobby trolleri. Jag har blivit förtrollad av Amiral Akbar och det var underbart. Visst kallas han för Rookin, men i tur sågade Rookin, det var underbart. Hans nästa gig är en firmafest på lördag på en planet med konstig atmosfär. Hans mål det är att tvätta bort sin fisklukt och försörja sig på att vara trollkonstnär. Jag har blivit förtrollad av Amiral Akbar och det var